Står du i valet och kvalet om du ska kosta på dig en skön semesterresa eller om du ska lägga pengarna på en läppförstoring? Lugn, du behöver inte välja. I Argentina finns lösningen. Flera researrangörer erbjuder numera paketlösningar med både resa, hotell och skönhetsoperation på köpet. En av dem som nappat är Yves Galati från Florida som tagit med sig maken på en månads semester i Buenos Aires, inklusive 3 ingrepp. The reason I picked Argentina is because first of all Buenos Aires is a beautiful, beautiful city. And not only am I going to be having my dreams come true as far as being able to look younger, which will make me feel younger, which in turn will make me feel better about myself. Varje år kommer tusentals turister till Argentina för en fettsugning, en bröstförstoring eller ett ansiktslyft. En anledning är förstås priserna. En ansiktslyftning kostar dryga 30 000, en tredjedel av vad den går loss på i USA. Att göra både läppar och bröst går på under 25 000. Men det är inte bara turisterna som gör plastikkirurgin till en blomstrande bransch i Argentina. Många försäkringsbolag i landet lockar sina kunder med en gratis operation om året.